frågor i olika delar av det här materialet. Och om vi börjar då med den första punkten som du kanske ville utveckla eller i alla fall ha ytterligare synpunkt, Karin, så gällde det den 9 september och det är den dagen då Cecilia har berättat att hon får pengar för att köpa kniv. Vad vill du säga där? Ja, jag vill inte så stringent av flera skäl, men tillfället minns jag inte. Men om det skulle ha varit så att jag skulle träffa någon för att ge pengar för att köpa en kniv, så är det den här knivaffären är precis där. Och dess, vid bankomaten vid, då? Eller? Ja, precis när, ja, vid bankomaten. Mm. Och om hon inte hade upptäckt det, så det går inte att inte upptäcka, för jag har själv varit där och det går att handla kontant också eftersom det tycks göras gällande att det var viktigt. Och de har på grund av stöldrånrisk så är det fönster nästan från marknivå till tak. Så att, Men butiken finns där i alla fall? Absolut. Ja. Du ville säga möjligen någonting ytterligare med anledning av min fråga till dig om Cecilias beskrivna tillstånd. Ja, det där tycker jag är väldigt svårt att säga någonting om i en rättegång som inte bara är offentlig utan välbevakad. Och efter att förundersökningen kom, och den har jag, hennes förhör har jag faktiskt läst flera gånger i syfte att försöka förstå vad det är som har hänt hos mig, alltså som hur det har hänt, det som hon säger har hänt. Och jag ser ju, och sen har vi hennes berättelse idag och beskrivningen av hur dåligt hon har mått och mår, även om det, vilket gör mig uppriktigt glad, att det verkar vara väldigt mycket bättre. Så då kan jag ju se i ett annat ljus olika saker som har hänt. Det som jag tolkade som spontanitet och entusiasm och väldigt stor livsglädje och sådär, så kanske det var det som hon då uttrycker själv då, att hon befann sig i ett maniskt tillstånd. Jag skulle också vilja försöka förklara, för jag tänkte efter i torsdags, och jag tyckte inte att jag, och det gör inte nu heller, uttryckte mig så bra, men då förklarade jag för er att jag inte hade ägnat henne någon tanke under väldigt lång tid. Och när jag hade sagt det så tyckte jag själv att det lät så kallsinnigt. Och då vill jag gärna förtydliga att det här är så besvärande att jag Vad är det du vill berätta, ja, som man förstår det, Karin? Det är ingen kritik i min reflektion. Nej, men du ville bara säga någonting ytterligare om Cecilias beskrivna tillstånd. Förstår du frågan? Ja. Under den här jag måste verkligen absolut skärpa mig. Vill du att vi tar en kortare paus? Eller går det bra? Vi kan sitta ner. Så, jag ber om ursäkt. Om den är känslig
Så kan vi kanske ta någon annan av de här frågorna. Jättebra. Så får du väl fundera över det här. Jag återkommer. Jag ska bara du får fundera mig. Lite men grann. Fortsätt så. Du. Långvind har avhandlats och du har berättat om det. Vad som händer där uppe. Och där ville du säga någonting ytterligare om mötet eller samvaron där uppe. Åklagaren har ju för avsikt att kalla Mikael Landevall om din ekonomi. Och det var ju det avseendet som du ville berätta någonting. Ja, jag kan väl redan nu säga då att jag tycker väldigt synd om honom. Med tanke på hur, ja, att han ska behöva vittna här. Och det... Och tydligen höra som någonting som han inte kan ha någon speciell kännedom om. För jag pratar inte med människor om min ekonomi. Och det är inte i syfte att dölja någonting, utan det är bara som jag är. Mm. Och det spelar ingen roll om det är någon jag känner väldigt väl. Och det är några väldigt, väldigt få människor i mitt liv som jag berättar det mesta för. Kan man förstå det på det sättet att du har aldrig pratat med Mikael Landevall om din ekonomiska situation? Nej, sen så? Om han har dragit egna slutsatser hit och dit och det spelar ingen roll om åklagaren skulle kalla min så att säga sambo, även om vi var vänner, sambovänner fram till skjutningen då, som förändrade mitt liv i många avseenden. Så vi pratade inte heller om varken hans ekonomi eller min ekonomi. Ah, okay. Sen har ju Cecilia berättat om att, som hon uppfattade då, att du hotade med SOS. Och det ville du kommentera lite grann. För det har framkommit att i slutet av era kontakter, det vill säga Cecilia och du, så har ju Cecilia berättat att hon försökte få tillbaka de här 100 000 kronor från dig. Och då i det sammanhanget så har det varit tal om polis eller pengar. Känner du igen det? Mm. Mm. Och det ville du tydligen kommentera. Ja. Jag ska försöka ta det här i ett samband då. Att det var så då, det här med att jag inte ägnade henne en tanke, att... Under samma period som jag hade det väldigt mycket i mitt liv så blev det ju tydligt att hon började må sämre och sämre. Jag fick... jag hänger upp det på att i början på november så var det en incident med målsäganden som ledde till, man ska säga så då, att jag fick en till men dock liten hjärnblödning. Så jag minns att även tiden innan, och det måste då vara i oktober, så fick jag allt mer konstiga sms från henne. Och till slut blev de så märkliga, både konstiga, märkliga och sen helt bizarra och aparta, att jag inte ens klickade upp dem och läste dem. Utan så fort jag såg att det var från henne så raderade jag dem. Är det efter det här samtalet om polis eller pengar, eller? Det som åklagaren använder i sin skriftliga bevisning om det är ju inget sms till mig, om jag förstått det rätt, utan det är någonting som hon har skrivit i sin anteckning. Ja. Så om jag fick det sms eller inte, det vet inte jag. Eftersom jag ganska länge då faktiskt till och med raderade det. Och när jag såg då att jag fick flera sms av henne, så vet jag i vart fall att jag svarade henne, inte läst dina sms och så vidare. Och någonting. Men angående detta hota med av flickans namn då. SOS. Hot med SOS. Hota med SOS. Mm. Så är det som hela vad ska man säga, bekantskapen var ju detta, att det var ju uppenbart redan från första tillfället att hon mådde väldigt dåligt, även om jag inte insåg hur dåligt hon mådde.
Men redan från början fick jag ju klart för mig att det var, hon var själv med en 4-årig flicka, ingen pappa, som hon uttryckte i varje fall, ingen kontakt med sin mamma i stort sett, och pappan uppe i norra Hälsingland, begränsad kontakt och inget nätverk i Stockholm. Och då så sa jag flera gånger till henne att vara försiktig. Alltså, försök nu, det är ingen väldigt bra lösning att gå till akutpsyket. Och så det, mår man så pass illa att man känner att man måste göra det, då är det enda alternativet. Men sök kontakt med öppenvården, inled själv en psykiatrisk utredning så att flickan inte helt enkelt plockas från dig. Det är ju så. Kan det du ha sagt ungefärligen så hotad, med, även om Cecilia uppfattade det så, men att du skulle ha sagt någonting för, mest med omtanke om lillflickan? Ja, eller? Det var så jag sa. Och eftersom hon då under den här hösten blev, om man säger så här, märkligare och galnare, så det, jag har en klar minnesbild om mitt liv. Mina minnen är mycket bilder, att vart jag är när jag håller på och försöker mässa henne då, att tänk på att de kommer, ja, de kan bara ta henne ifrån dig. Mm. Och det var ju inte, jag vet inte riktigt hur, om åklagaren kommer anföra detta i någon slags, ja, plan har jag haft, men så var det verkligen inte, utan jag var... Du kan, är det så här, du kan ha sagt så, men du har ett annat syfte. Ja, jag var uppriktigt orolig för att det skulle ske. Och jag vill också förklara att jag och Henrik, inte målsäganden Henrik, utan andra Henrik, vi pratade egentligen ingenting om Cecilia som person. Vi pratade mycket det här, för det här är någonting som engagerar honom. Det han... Men då pratade du om en Henrik som du bodde hos. Ja, precis. Sista tiden så att säga, innan du greps. Ja, vi var ju sambo i, och skulle fortsätta vara det i drygt ett år. Mm. Om just den här gruppen som mår dåligt psykiskt, men inte tillräckligt dåligt för att få hjälp av psykiatrin och samtidigt inte hjälp av socialtjänsten, en grupp som faller emellan systemet eller faller mellan olika pelare i systemet och som helt enkelt inte får hjälp men har det otroligt, otroligt kämpigt. Jag skjuter in en fråga här, Karin. Hösten, augusti, september 2018, hur mådde du själv? Ja, det var då jag fick, nu ska jag skärpa mig. Jag, det rasade ner 3 dödsbesked då. Berätta lite kort bara så man förstår vad du menar. Min morbror i Kiruna, som jag inte alls vuxit upp med, men han var pappas bästa kompis. Mm. Flera i din närhet avled. Ja, och sen min moster och sen min mosters man. Och alla 3 inom loppet av 2 månader. Hur påverkade det här dig då? Jag blev jätteledsen. Mm. Och det här är hösten 18? Ja. Mm. Mm. Det är... moster och inte min biologiska morbror, som det var så mina föräldrar träffades då, för att min morbror var pappas bästa kompis i hockeyn i Kiruna. Och sen hade jag detta, det som sedermera resulterade i den här stora bukoperationen då, så blev det ju då väldigt stökigt i buken efter de här 4 knivhuggen. Så att det var en tämligen jobbig höst. Det jag inte var dålig, jag har inga anlag att bli deprimerad eller sådär, gudskelov. Så att det inte så, men det var väldigt mycket annat. Och under denna period ska jag alltså ha... och det vill jag också säga
Nu kommer inte jag riktigt ihåg hur mycket det berättas om det här på huvudförhandlingen, men jag tror det. Att det ska ägt rum ett planeringsmöte inför... Jag tänkte ta det, Karin. Ja. Vi försöker ta de här bit för bit nu. Är det något mer du vill säga om just den här frågan, hur du själv mådde under den här tiden? Är det något mer som du... Nu har du berättat om de här anhöriga som avlider och det har påverkat dig. Ja, alltså... Och då, vänta nu. Ja, och sen när du ändå är på väg till nästa fråga så vet jag att du vill lämna en kommentar med anledning av att Cecilia har berättat om ett påstått möte i vart fall i Sickla där det finns en restaurang som heter Sovel. Ja. Och för att rätten ska förstå vad det avser, då har det berättats att du skulle varit på restaurangen med Cecilia och med Samuel och där skulle det ha diskuterats eller stämplats, som vi får uttrycka och så. Och det har du kommentarer om? Ja, i mitt syfte att försöka komma ihåg så mycket som möjligt kring detta som påstås, så har jag då försökt att tänka på detta, och då görs det gällande i förundersökningen i varje fall att det här planeringsmötet ska ägt rum där medan hennes dotter ska ha lekt i en lekhörna, och sen i förundersökningen så, ja, helt enkelt utredarna försöker ju göra sitt allra bästa att att hitta saker, kanske. Utreda. Ja. Och då hittas det inget tillfälle på mitt konto att vi skulle ha varit där. Och då har jag för mig att någon av utredaren säger att hon betalade säkert kontant. Och då vill jag faktiskt bara säga då att det går inte att betala kontant där. Det är faktiskt till och med helt omöjligt. Och det råkar jag veta för att jag har varit där flera gånger och vi nått strunt samma. Och de har ingen lekhörna alls. Så om jag förstår utredningen rätt, så det här mötet då som har berättats om från Cecilia skulle skett en tid före den 9 september när vi har talat om det här pengarna för att köpa kniv. Ja. Men är det så du vill... tydliggöra det här, att dels så har den här restaurangen ingen barnhörna som det har berättats om, och så går det inte att betala kontant. Nej, det går absolut inte. Och då är min fråga till dig i det här avseendet, det kanske du redan har svarat på, men har det förekommit möte överhuvudtaget mellan Cecilia, Samuel och dig på denna restaurang Sovel i Sickla? Nej, jag har varit där flera gånger. Jag vill minnas att jag, Cecilia och Henrik var där. Hon säger att vi inte var det, och då kanske det var så. Men jag har inte varit där och haft något planeringsmöte med henne och om det nu är han eller den pojken som kom och lyfte upp flickan på axlarna på Järvafältet. Den har du inte träffat på restaurang Sovel? Nej. Med Cecilia, okej. Har det överhuvudtaget diskuterats mellan Cecilia och dig alltså din tillgång till lägenheten Norrmälarstrand? Du vet ju vad hon har berättat om att du har tillgångar bundna i lägenheten. Och på så vis skulle du så småningom kunna betala, så som Cecilia har berättat. Ligger det någonting i det här? Det var jag som tog upp det här för att jag reagerade över... Det är väldigt mycket som jag tycker är otroligt orimligt. Inte bara att det skulle ha skett den här tiden, utan sättet och en mängd omständigheter. Och det där var väl... en av många saker som jag studsade till inför när jag läste detta, att jag ska då betala henne i efterhand genom att jag får tillgång till mitt konto då och när han är död. Och då ska jag också sälja saker i lägenheten och betala henne. Och då vill jag bara säga att det är riktigt att jag har själv köpt och av mina föräldrar fått en hel del
ganska mycket väldigt fina saker. Men det är ingenting som är av den, det ska vara ett Josef Franksgård då, men som man skulle kunna gå till Bukowskis och sälja då. Men annars är det ingenting av något värde som man kan sälja. Mm. Och det här tillgång till mitt, jag vet inte hur det skulle fungera, att jag har inget konto som jag får tillgång till när någon är död. Mm. Men ska man förstå det så här, Karin, i just det här avseendet, att har ni pratat om den här lägenheten, om dina tillgångar och konton överhuvudtaget, du och Cecilia? Nej. Så den uppgiften, jag har säkert, vilket jag var ju, ja, säkert sagt att jag saknar väldigt, har inte tillgång till väldigt, skulle vara trevligt att få tag på vissa saker i, både i lägenheten och i förråd och så vidare. Det har jag säkert sagt, men inte på det här sättet. Sen har det figurerat, eller påstått ska jag säga, att vid en fullbordad planering så har du sagt att man skulle skylla på Henrik Olsson Liljas klienter. Ja. Hade du kommentarer med anledning av det som Cecilia berättat? Ja. Jag tänkte ju berätta sen i del två då att jag har då ägnat mig åt det åklagaren kallar för kartläggning då. Och vill gärna förklara varför jag gjort det då. Och när jag då läste detta, att jag, planen var att jag skulle skylla på några klienter, så jag tittade nästan och hoppade att han inte skulle komma när jag skulle säga det här, för det kanske verkar lite elakt, men när man kartlägger någon och ser vad det är för typ av mål, så ser man ju också karaktären av målen, och det är inga måltyper, varken på något sätt några måltyper som är några klienter med en sån bakgrund att man ska gå i efterhand kunna säga att de är så pass grovt kriminella att de skulle vilja ge sig på honom. Så att hela det är bara bakvänt allting. Ja, men utöver den kommentaren så Cecilias beskrivning och påstående, det är inte korrekt. Nej, alltså. Och sen är det också någonting att om det inte var det så skulle jag säga att det var någon som skyllde honom pengar. Och det går inte heller ihop, därför att Henrik är precis som jag väldigt... jag kan inte tänka mig att någon är skyldig honom pengar för det första. Och det känner jag inte igen. Sen har vi en fråga i anslutning till beskrivningen sushi-restaurangen Sundbyberg som du ville tydliggöra. Och där har du ju berättat och påstått att det var ett möte, dig, det var du, Cecilia och Samuel igen. Och du ville tydliggöra vad som var skälet till att ni var i Sundbyberg överhuvudtaget, så jag förstår. Ja, som jag minns det så var detta i början på hösten, när jag hade en riktig uppriktig ambition att hjälpa henne med flickan, och hon, vilket jag tyckte var verkade väldigt ansvarsfullt, ville inte då, eftersom området där hon bodde var stökigt, så ville hon inte ha förskola där, och då hade hon valt en Waldorf-förskola i en förort, och så ville hon visa mig den utifall jag behövde rycka in att hämta då. Så det är så, och då är det så att den här tvärbanan från Sickla har stått där i Sundbyberg. Det är så jag minns skälet till varför vi träffas där. Mm. Då, Karin, ställer jag frågan så här. Så vi tar sig just den här delen, stämplingsdelen. Är det någonting mer ofrågat som du vill, med anledning av alla påståenden, kommentera eller rätta, eller någon annan kommentar? Det kanske är en fråga till rätten om jag
har möjlighet att säga någonting i slutet. Ja, men vi kommer tillbaka till det så småningom. Den möjligheten. Fall så... Det är mer argumentation du tänker på. Men det kan vi ta så småningom. Så då har jag inte fler frågor. Nu har vi betat av om de här frågorna som du ville ha. Och då är det just nu ingenting vad jag förstår. Sen då nöjer vi oss där. Så får vi, om det är något mer som vi, så får vi återkomma och be om ordet. Och då förstår jag som att det inte heller vill inte fortsätta någon fri berättelse om den här händelsen. Utan det med detta så är det klart, eller? Ja, så uppfattar jag det. Alltså Karin Lilja, nu är bandaren på här. Ja, vi kan stänga av. Då, advokat Eklund, har du någon fråga? Jag har ingen fråga, tack. Advokat Staren, en fråga? Ja, tack. Varsågod. En fråga om någonting som jag antecknade att du sa i torsdags. Och bara för att du ska hänga med på sammanhanget så var det någonting du sa när du fick frågor från åklagaren om vad Ömer kan ha överhört er prata om där på nedervåningen. Och då antecknade jag att i något läge där så sa du att jag har polisvänner och åklagarvänner, att du kan ha sagt det. Stämmer det? Jag fick frågan i förundersökningen ifall jag har sagt något om maktfulla vänner. Och det ord maktfull vi har ens aldrig hört förut. Så att någonting om maktfull har jag definitivt inte sagt något om. Om han har hört att jag har... Ja, jag har umgås med allt ifrån trafikpoliser till polischefer och... fortfarande kvar en del åklagarkontakter. Så. Men jag har ingen minne av att jag har pratat om det då. Kan du ha sagt att du har, så att säga, att du känner poliser, att du känner åklagare och så? Kan du ha sagt det upp i Långvind? Jag tänker eftersom det är så. Eftersom du har sådana vänner och min klient beskriver att du... Ja. Jag förstår också att maktfulla är kanske inte ett ord, va? Han kanske menar inflytelserika. Rika, jag vet inte vilket, jag kan inte se vilket sammanhang. Det görs gällande att Mikael Landevalls syster ska ha kommit upp på tal. Och ja, jag vet inte om det har varit i något. Ja. Det är väl ingenting som brukar tycka att det är ens intressant att ta upp, att jag har vänner som har de yrkena, men det är inget jag... Det låter som att du inte kan utesluta att du har sagt det. Ja, ungefär så då. Jag förstår. Ja, tack. Mm. Jo, du skulle säga där om... Advokat Muttvi, någon fråga? Ingen fråga. Någonting ytterligare från åklagaren? Ja, tack. Gällande den här knivhuggningen eller sticken då, 4 stycken i Sarajevo, då förstod jag dig som idag att du menar på att det inte är Henrik som ligger bakom. Ja, jag tror att Ola frågade om det är någonting som jag lägger honom till last. Ja. Det är ju någonting annat än vad jag... Ja, du får gärna specificera frågan så jag vet vad jag svarar på. Vad menar du att det är Henrik som ligger bakom att du blev knivstucken i Sarajevo? Då säger jag så här. Jag menar ingenting på så sätt. Jag har inte sagt till polisen där eller här att det var han. Däremot så... är det ju så att naturligtvis, vilket ju de som vet om omständigheterna har reagerat över, liksom jag, att det är klart att det var underligt att den enda som visste att jag var just där, det var ju han. Okej. Okay. Jag kikar lite i ett... protokollet från 2019, där har den här frågan kommit upp i huvudprotokollet där, sidan 1659. Och där har du uttryckt det lite annorlunda, så att du får, jag läser vad som står så får du kommentera.
Det står så här, högst upp första stycket, tredje raden längst ut. Karin berättar att Henrik har skickat personer på Karin. Hon kan inte bevisa det, men hon har blivit misshandlad och knivhuggen. Innan detta så har hon fått muntliga hälsningar från dessa personer genom att de säger från du vet vem. Sista tillfället hon fick en sån hälsning var för cirka 2 år sedan. Någon kommentar till det? Först har jag verkligen både lust och det på sin plats att säga att det är först nu när jag själv har blivit föremål för förhör och sen ser detta i sammanfattande form, som det du läste upp nu är ju ett förhör i sammanfattande form. Mm. Och det ger ju ingen bra bild av, rättvis bild. Har du sagt så där? Ja, men inte på det sättet som det framställs som om att det där jag sitter och påstår. Mm. Att så är det. Det var inte så förhöret var. Jag fick frågor och svarade ungefär som jag har försökt förklara nu. Att det var det de som en del, de som var initierade i det, sa att det kan nog ha varit så. Och det tror jag fortfarande att det kan ha varit så. Och det, jag tror också att det kan ha varit någonting helt annat. Och jag sa, det vet jag i vart fall att jag sa i torsdags, även om jag var utomordentligt dåligt. Jag var jättetrött. Men av det jag läste upp, är det någonting som är fel och i sånt fall vad? Jag vet att jag sa i torsdags låt mig bara få avsluta. Att det var inte, det var 2 olika personer. Ingen av dem var Henrik och det var 2 olika personer. Mm. Okej. Okay. Från du vet vem, sägs det i Sarajevo? När han kom med den som har kniven, då hann jag bara höra lite kort innan jag såg kniven, och sen hittade ju polisen mig då i en stor blodpöl helt enkelt då, för det var 2 hugg i levern. Från du vet vem, sa personen det? Det första tillfället hann jag bara höra kort. Det andra tillfället var ju en längre, det var ju som en brottningsmatch. Jag blev kastad över ett glasbord och sen där dunkade skallen i elementet. Då hann jag höra hela. Hela vad? Hela det du läste upp. I Sarajevo? I Sarajevo. Okej. Okay. Och då verkar det ändå, om det har sagts så och du kopplar ihop det med andra tillfällen som du kopplar ihop Henrik till, att du menar ändå att det är Henrik som ska ha gjort det. Det där är din slutsats. Mm. Jag står fast vid det jag har försökt förklara. Så det jag läste upp, det var inget fel i det? Nej. Tack. Någonting från advokat Björklund? Jag hade absolut. Varsågod. En till. Till Micke Landevall, vad har du gett för intryck där om den här Sarajevo-händelsen? Oj, det är... det vet jag faktiskt inte. Jag vet att det kan man se när man läser förundersökningen, att han har dragit väldigt mycket egna slutsatser som inte alltid är grundade i vad jag har sagt eller inte sagt. Jag vet inte vad jag ska svara på den frågan, vad jag har sagt om det eller inte. Jag påstår att han har uppfattningen att du lastar Henrik för det som händer i Sarajevo. Ja, om det... Då har han den uppfattningen, så har han den uppfattningen. Hur han har skapat sig den uppfattningen har jag lite svårt att svara på faktiskt. Mm. Har du berättat för Micke Landevall att det är bara Henrik som visste att du var där och att den här personen säger ifrån du vet vem och så vidare? Jag vet inte om jag har sagt det eller hur jag har sagt det till honom.
Okej, tack. Ja, men jag vill bara fråga nu. Menar du Mikael Landvall i nutid eller då, 2018? Överhuvudtaget. Överhuvudtaget. Ja, jag har svårt att svara på det. Det troliga är att jag på något sätt har pratat om det, eftersom han har ju varit inblandad i... Så på grund av när du anhöll mig så missade jag ju tid då, när det skulle ske i början på september. Och sen var ju han med i tiden när jag ganska smärtsamt låg, väntade på den nya operationen nu i årsskiftet. Så det var därför jag frågade om vilken... När du menade att jag skulle ha pratat med honom. Så att, ja, jag vet inte vad jag ska svara. Tror jag har inga fler frågor. Får jag, herr ordförande, bara... Eftersom Mikael Landvall ska ju komma hit och han ska bli tillfrågad av både åklagaren och av mig, eftersom du också vill att han ska komma hit. Men berätta lite kort bara, eftersom man ändå vidrörs nu. Det här är någon granne till dig, vad jag förstår. Ja... ingen granne i Långvind. Nej, ingen granne i Långvind. Han träffade ju då, efter sin väldigt svåra olycka, sitt livs kärlek, och hon härstammar från byn. I Långvind. Okay. Det är 5 mil bort. Två mil. Men han kommer där uppifrån i alla fall. Ja. Han flyttade dit med henne, sen dog hon. Okay. Och han hade jag träffat en gång före den här händelsen som åtalet avser. När han ryckte in och skjutsade mig. När en granne skulle skjutsa mig till tåget. Då var jag för övrigt ganska svårt skadad. Hade inte helt lätt att röra mig. Då ringde... Men det är så det lär vi känna om. Och sen tror jag att jag... förklarade det i torsdags, så fick inte jag betala för den resan. Mm. Och då är det så där uppe, då frågade jag, kan jag göra någonting för dig? Och då hade han berättat att han var precis hade blivit enkelman med 4 barn. Och då sa jag att vill de bada och jag kan fixa lunch och då över dagen och så vidare. Så, och du behöver ha lite ledigt. Så. Men min fråga då, Karin, i anslutning till just Landevall... Har du minnesbild om du överhuvudtaget i samvaron med honom, oavsett när det sker, pratat med Mikael Landevall om de problem som du anser att du har haft med Henrik Olsson Lilja? Berättat om problem helt enkelt. Har du gjort det eller inte? Ja, alltså han får den frågan i förundersökningen och svarar att nej, det där är inget hon pratar om och ältar och men, sådär. Men din minnesbild, har du pratat med honom om det? Ja, det är klart vi har pratat om det, men jag minns inte att det var någonting som jag behövde lätta. Tvärtom tycker jag att det är ganska jobbigt att prata om. Nej, men då har jag inga mer frågor kring Mikael Landevall, utan då nöjer jag med det. Då har jag ingen annan fråga. Tack. Då är förhöret avslutat.